Tjena, tjena, Johan Brod här. Tänkte bara skulle säga en sak, en liten rant angående det som jag hörde på Stockholmsnytt här idag. Att så en dam svart av med, vad var det, 5000 kronor efter att hon hade varit med en bankomat och hämtat pengar. Jag skulle själv aldrig ens våga hämta ut pengar via bankomaten. Det är för mycket risk med den saken. Damen hade tydligen varit utsatt för att någon annan kvinna kommer att ha sagt att det här kortet funkar inte vid den här bankomaten. På något sätt lyckats ta ut 3500, alltså 5000 kronor. Damen skulle inte ha 3500 spänn, det spelar ingen roll egentligen. För grejen är varför jag inte tar ut pengar via bankomaten. Det är därför att då du ökar rånrisken. För andra, om någon skulle försöka råna dig och ta ut pengar på från ditt kort och sen dra därifrån, så skulle du inte få några pengar från försäkringsbolag eller någonting sånt. Så ta aldrig någonsin ut pengar via bankomatkortet. Skaffa då hellre ett Visa eller Mastercard som ni kan använda er utav. Därför att då får ni mycket bättre skydd mot pengar och sådär. Dessutom så har jag en handelsbanksdosa som jag knappar in koden på. Den är alltså så konstruerad så att den... när jag köper hemma så är det att först så skriver du in dina kortuppgifter, därefter så skriver du in din bekräftelsekod, säkerhetskod på den här dosan, knappar in din PIN-kod i dosan, du sätter alltså in ditt kort i dosan och därefter får du en svarskod som du kan använda i 4 minuter och som du betalar sen via nätet. Då skickar jag betalningen via nätet och då har du liksom ett till lager med säkerheter. För att svarskoden, det enda som du får, alltså folket säger, det enda du får skickar iväg, det är liksom en svarskod. Vilket innebär att du den här säkerhetskoden känner datorn inte av. Det är inte särskilt bra system egentligen, men det är lite mer tryggare än vad det varit hittills, att man bara skriver in personnumret, kortnumret, säkerhetskod och när giltighetstid så kunde man genomföra betalningen rakt av. All right, det var allting. Och angående musik som ni hör i bakgrunden är så att det är på Radio Stockholm jag lyssnar på och jag betalar redan radio- och tv-licens. Så artisten i fråga får in pengarna. Johan Brod så säger han ut. Ha det bra och trevlig helg. Tjärn.